hands to each other. They definitely did. Get him. Hjärtligt välkomna ska ni vara till Handicap OS och den här den första tävlingsdagen. Först ut är britten Andy McStraw. McStraw som ju har ett VM-silver från 2005 i Nagoya som främsta merit. Ja, han kom ju tvåa där efter ryssen Yubichenko. En väldigt stark insats från McStraw. Mm. Jajamän, mitt i prick. Och där kan... Пошла запись. Да? Да. Выше? Выше. Ich bin's Michel und ich bin Sven und wir zeigen euch heute unseren ultimativen Trick.